Välkomna till ett nytt avsnitt. Vi är på Innesvingen här i Mölndal där vi ska spela simulatorgolf. Jag, Pontus, Pablo och Simon som är där nere och laddar upp för fullt. Vi har ju en liten twist på det här nu då. Out, bunker eller vatten, då tar man en shot. Dubbelbogey, då tar man också en shot. Eller om jag skulle göra en birdie, nu kanske inte det händer, men ni fattar. Då får jag dela ut en shot till resterande gäng. Vi har också ett litet prank på det här nu då. Det är att mina slag, Pontus och Simon, de går 20% längre. Från utslag. Från utslag. Så Pablo vet ju inte om det här. Så tanken är ju att vi ska cykla han under bordet. Slå längre Pablo och han ska bli dynga och helt enkelt på innesvingen. Exakt. Det här passar inte Pablo alls. Nej. Så att, välkommen. I can't take no loss. I don't even know what it comes. I hit the ground and I go off. Yeah. Hit the ground and I go off. Yeah. I can't take no loss. I don't even know what it comes. Yeah. I hit the ground and I go off. Yeah. Hit the ground and I go off. Du värmer upp med en bärs? Ja. Corona är jag inte som de andra. Nej. Du är inte rädd för alkohol? Nej. Kolla, han dricker clean. Har du ätit ordentligt nu, Pablo? Jag har faktiskt inte käkat frukost eller lunch. Oh, det är vågat. Klockan är 4. Jag är så kaxig, då bara gå in så. Oh. Nej, om den som gör bör, du får ju välja vad de andra ska dricka. Ja, men straffen. Då får man välja själv då. Okej, nu ska vi köra longest drive. Ja. Och den som är sist, det är alltså den som slår kortast, får börja spela sen när vi spelar 9 hål. Ja. Och han får ta en shot. Som vinnaren delar ut. Ja, exakt. Som vinnaren delar ut. Så nu bara så långt som möjligt på ett slag. På ett slag? Ja. Ett försök på. Jag börjar lite gummi här nu faktiskt. Kändes den? Det kändes OK. Vi får se. Den... Den går om. Den går om. Andra serv. Andra serv. Den går också om. Jag kan inte slå med driven. Det är det som är. Jag måste... En släng inte sist. Nej. För att Simon inte har slått den. Pablo svarar typ 2.55. Johan, okej, Pablo, då ska du dela ut någonting här. Ja, då får jag dela ut en shot här. Var det där som kommer sist? Ja. Ska... Ja. Den får ju det är 40 ett pris. På den som kommer sist får ett pris. Då gör vi så här va, vi bara tar en i höger. Ja. Det blir... Vad blir det för god smak? Vanilla. Jag lämnar kanalen. Kör vi. Nej men vad fan. Nej, men jag tänkte hela... Vi häller upp hela då. Nej, så fint. Så. Det räcker. Ja, det räcker. Det räcker. Det är en 8. Nej, det är en 4. PP, du som är av varit bartender. Det där är en styr 4, det är det. Ja. Come on. Han sköljer ner. Åh, hur är vi igång? Ja, pappa är man nu. Ja, grattis Pablo. Ja, men du sätter vi igång eller? Ja, nu kör vi! 9-hålsrunda nu då. Du får helt enkelt börja för att du kom sist. Ja, och jag kanske får en liten mulligan också. Nej, ingen mulligan. Nej, ingen mulligan. Nej. Känslan. Men det är någonting som inte stämmer här alltså. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ja, det är enda bunker på hela jävla bana. Ingen visa. Oh, fan vad äcklig den var. Välkommen. De andra har kört en liten snapsvisa, men du behöver inte. Jag kan inga snapsvisor. Något fast. Jag kan fast. Ostia. Ostia puta. Salut, mi familia. Den är bra. Oh, jävlar. Går. Jag vill inte. Det var okej. Nu är lugn ju. Det här betyder, det här var ett par fem, så det betyder ju en shot för Simon, dubbel. Ja. Och jag får dela ut en. Du får dela ut en. Till alla då eller? Får jag dela ut en shot till alla? Ja, det får du ju. Det var inte trist va? Nej, det var kul. Smakar gott.
han ska dela ut en av dem. Där var din dubbel boogie. Ja, nu tar du en. Och sen så... hans birdie. Ja. Du ska väl... Oh, shit! Ja, vad säger vi, gubbar? Ska vi slå ut håll två? Ja. Va? Är vi med i matchen? Gubbarna ska bara dricka lite först. Ja, ja, men just det. Alltså du börjat gå på procenten redan efter hål 1. Jag har ont i magen alltså. Jag har tagit 2 shot. Ja. Jag har ju inte ätit. Nej. Jag känner lite. Alkohol är sjukt då. Ja. Va? Och alkohol och golf också. Det är sned. Oh, boogie, jag klarar mig. Det är dubbel boogie får man dricka. Ah. Du ser, jävlar vad dåligt det går. 2-3 shot till, då ligger jag och sover här borta. Ser bra ut efter 2 hål. Ja, faktiskt. Det var kul att spela så här långt. Fördelen nu är ju att om ni fortsätter och dela ut till de svaga nu som börjar alkoholen bita på. Då blir det ännu jobbigare. Och ännu roligare för mig. Ja, ja, men ska vi inte testa? Jo, det är ändå snart missan. Jag hatar handlandsleder. Ja, kör då. Ta, stopp, stopp. Det här är mer. Nej, kör. Har du druckit handlandsleder, eller? Det är ju fan rävpiss, alltså. Är det det? Precis, det är det. Nu spelar du bättre. Känns smakerna innan du sköljer ner. Åh, det där var det vidrigaste, alltså. Yes, sir. Ja! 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 Hände inte. Är lite långt. I bunker, övertänd. Övertänd. Det blir en shot. Jag behöver det. Du kanske behöver det. Du är nästan lite stel. Faktiskt. Faktiskt. Vad blir det för något gott då? Nej, men då får jag också ta en sån här liten flärdig grej. Ja. Mm. Oj. Då har vi alltså att Simon får ju dela ut en shot här nu. Ja. Sen lite spännande att kolla på totalen. Ja, det gillar du, va? Efter 4 hål. Då har vi Johan här, 16 slag. Ja. Det var ingen som kunde tro det. Pablo som har lägst handicap, 20. Ja. Simon 18, Pontus 19. Och då spelar vi även utan handicap, ska tilläggas, eller hur? Eller hur, faktiskt. Ja. Så att, so far so good. Jag har inte druckit så mycket än. Så att det är nästan lite tråkigt för dig, va? Ja, jag kommer nog få äta upp det här nu, ja, kanske sista hålen. Så att, nu blir det en shot bland annat. Ja. Så, ja. Vi rullar vidare. Man slog ju såklart en birdie efter ett par bash och några shots, så nu får man ju dela ut ju. Ja, det är bara häll upp. Ja, gubbar. Saludos. Salud. Kolla där. Vänta lite. Nej, jag ska gå och klia mig. Håll det fel. Jag bara, ni ska dricka. Jag tror jag vinner nästa hål också. Vill vi ha lite fläder? Nej, nej. Det här kommer gå åt helvete. Alltså. Vill du ha tips från mig? Ja. Undvik bunkarna bara. Ja, tack. Det är väl okej? Okay. Oh. Oh! Det är så kul! Vänta, jag måste pausa här. Jag drack en shot när jag inte är i bunken. Jag är rough. Jag är inte ens i bunken. Men du var törstig. Nej, jag har en innestående. Nej. Jo! Kolla här. Du har bättre koll. Kolla här. Nej. Kolla här. Kolla. Den är i bunken. Den är i bunken. Ja. Men då kan Patrik filma här. Vad står det där? Men vad stod det innan då? Det är fel där, man. Ja. Innan stod det i bunken. Ja, exakt. Så det här är... Det var bunken. Man får ha bättre koll. Det var solklar bunken faktiskt. Så är det. Det är ju fan ingen bunker. Vill du ha fläder? Nej. Någon börjar bli packad. Och det är inte jag. Det här är dess vinkluppa. Men han ska slå nu. Men han ska slå, exakt. Oh, han kallar den. Han kallar den. Yay! Kör bara fireball. Oling, jag kör bara fireball. I pitbull. Så här juletiden. Skål. Skål. Men du har fortfarande en bra ledning. Ja. Brukar du hålla i ditt spel så här? Nej, det är på riktigt. Det är från de här hålen och framåt som du brukar gå ut för. Och ja, det vet alla om. Fast nu är de andra lite runda. Ja, det är ju till min fördel. Ja. Så om det kan vända
då är det idag. Gå pranket på Pavel, det går inte så bra då. Nej, men... Slaget i samarbete med Hallands kläder. Nej. Vill du säga någonting? Ja, vad vill jag säga? Tackar innesvingen. Men hur kan det vara vatten i... Det där var ju ett slag som gick 40 meter ju. Hej! Ja. Men där Simon ska ha tre. Du får inte ta den där. Nej, tre. Två. Alltså en sån är mer än dubbelbogey. Så den är bara 70. Ja, du får fan sluta med den nu. Sluta med tjejdrinken. Nej, men han måste välja. Man, nej, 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 man får välja. Han har tagit halva den. Nej, men jag fick välja. Jag tar den själv, jag fick välja. Så man får fan välja. Jag hatar fan Fireball. Jag tar den. Det går inte. En, så tar tre. Två kvar. Jag kan inte dricka Fireball. Ta en sån. Låt han dricka. Två. Du kan vara den lite mer. Men jag kan inte dricka Fireball. Pappa. Ja. Hallå. Tre. Så tar man den. Så tar man den. Så tar man ett straff. Så tar man ett straff. Okej, grabbar. Okej, boys. Boogie shot den. Ja. Tjena, jag kan inte. Gå och skit. Ni kan inte klara. Simon drog precis tre starka järn här. Mina damer och herrar, vi har Johan Söderman i ledning på 23 slag. Ja, du hörde rätt. Hur många hål har vi spelat? Vi har spelat nu 6 hål, så vi har 3 hål kvar. Ja. Alltså, det här är fan helt sjukt. Bör det resten ha? Oj! Oj! Nej! Nej! Vad har ni gjort nu? Nej! Såg vi slaget? Ja, det var sjukt. Det var inte... Oj, oj. Nej. Nej, men det var någon bugg faktiskt. Nej, det är nej, men såg du slaget eller? Det är ingen bugg. Var det någon som såg? Ja, jag kan ta shot, men ja, du är i vatten. Varsågod, kom här. Pirate Bay väntar. Oj, jävlar, det var rätt god faktiskt. Du kanske behövde den nästan. Behöver det. Ja. Lite mjuk. Nej! Det är vatten va. Den är så bra. Vatten, baby. Blup. Men det var långt du. Ja. Det var 280 meter gud. Ja. Låt mig nu. Skål. Gå Djurgott nytt. Come on Britt-Marie. Och kör nu. Bra grepp här. Ja. Vatten. Nej, är det klara sig? Oh. Jag är ju, det var en bra drive. Alltså kolla nu här. Det här är Fireball. Jag tror det är en solens chans här nu då. De är väldigt Det är knappt vatten nu väl? Nej, exakt. Fireball. Antingen blir succé, ja. Eller så blir det en shot till. Eller två shot till. Jag ser två bollar gubbar. Antagligen va. Nej. Nej. Jag ger upp vad. Vadå två? Nej. Hur gick hål 7? Mm. Nej, men då fick jag en boogie. Ja. Pablo boogie, Simon boogie. Okej, du gjorde par. Så Pablo är den enda som slipper, du slipper ricka efter hål 7. Men jag, Simon och Johan. Yes. Ja. Skålar vi eller? Vänta, vänta. Droppet. Min handske är limmat i flaskan. Han tappat det. Åh! Nej, Simon. Ja. Har, det nu? Har du frågat Simon om du får smaka på hans fireball? Simon luktar med så. Ja, det kan ta.
Häpple. Mm. Det är bara Simon som har luckit. Ja, och nu är han på hål 8. Hål 8. Du behöver knappt hälla upp. Firebomb. 8 hål, 1 hål kvar. Okej, placeringen då. Johan 1 på 33. Pablo 2 på 37. Pontus 3. Simon en bra bit efter på 43. Ja. Kan det vara i koppling med Fireball-intag? Kan vara det i hela flaskan. Ja, ja. Hårfin gräns där. Han gör ändå par på hål 8. Ja, det är sjukt. Men det är ett hål kvar nu då. Exakt. Allt kan hända. Ja. Allt kan hända. Sista hålet. Simon, ditt sista utslag, hur känns det? Det känns ju egentligen inte bra. Nej. Men det gör faktiskt ändå det. Över vattnet här. Den är bra. Kör, är det kort? Titt. Par då. Par. Då är det särspel. Nej. Kom igen Simon! Farsan har varit... Han tar den med honom solidariskt. Ja, ta den med. Nej, vänta. Fireball. Slut två stycken valfria järn. Exakt. Och Pontus fick dubbelbogey, så han får ju ta en. Okej. Och sen dela ut två stycken till Johan då. Johan får dem, båda? Ja, han får två. Jag får båda för att jag vann. Ja, exakt. Okej. Som ett litet straff. Som ett litet straff att han inte har druckit så mycket idag. Just det. Det är ju dock, ja det är faktiskt hans fel ju. Han har spelat bäst. Ja, du spelat jävligt bra. Så ja. Grattis till Johan som vann. Ja. Tack. Och då får jag två shots. Och då får du två shots. Och jag bestämmer vilka. Ja, Pablo får ju välja faktiskt. Fyra. Där, perfekt. En sån. Tack snälla. Mr. Söderman, grattis. Grattis. Tack. Vänta. Kameran här. Pablo tvåa. Ja, jag Pontus trea. Dubbelbugg i slutet. Där, ja. Då ska vi se här, Simon. Nej, men vi summerar de 9 hålen då. Mm. Och alltså tro det eller ej. Och Jeff. Kom man nära att dö också. Det var ett YouTube-avsnitt. Jag blev rädd. 38 slag fick jag. Lyckades jag med. Pablo 2 på 41. Pontus 3 44. Simon 48. Ärligt talat, hur gött är det att vinna mot dem utan handikapp? Det var fan skönt. Speciellt sätta dit Pablo. Ja. Speciellt. Men vi hade ju en liten twist på golfen här. Ja, just det. Det var ju att jag, Simon, Pontus, våra utslag var 20% längre än vad dina var. Ja, fy fan, vadå? Men jag tyckte att ni slog längre än vad ni gjorde. Ja, när jag drivade 300. Ja, det var helt sjukt det där. Ja, du ser. Är det bra? Kom. Det ska alltid vara fusk, på något sätt. Men det hjälpte inte. Nej, det hjälpte inte. Men jag blev tvåa i alla fall, jag är nöjd. Det hjälpte inte. Simon däremot som står fortfarande i vattnet. Det hjälpte föga. Men tack till Innesvingen. För att vi fick vara här. Ja, super. Super. Och det är inte sista gången vi är här. Nej, definitivt inte. Det är inte sista gången. Inte sista gången. Så ses vi. Och snart är det dags för lite golf utomhus också. Jag försöker tänka tillbaka. Så var det något hål de skulle längre än? Det var ju inget. Nej, det var inte det. Jag ska berätta. Det hjälpte inte så mycket. Det säger det mesta också. Hur dålig vi var nära. Ja, ett misslyckat prank tackar vi för oss på Innesvingen. Och Simon står fortfarande över. Nej, men jag tackar också Innesvingen såklart. Vi ska försöka bli bättre på golf. Vilket är jävligt svårt. Små marginaler hela tiden. Målet är att alla ska vara singelhandikappade innan nästa sommar är slut. Året därpå så ska alla vara scratch. Från 18 till 0 ska jag gå på två år. Ja, det kommer inte gå för oss. Tack för idag. Tack för idag.